gör de det? Hur går det till? Jag frågar mig varje dag. Var har de lärt sig? Hur kan de det? Beundran gör mig svag. Är de skapta med en extra gen? Eller är det ren magi? Ännu har jag inget svar hur det går till med anestesi. Men jag har tittat, jag har googlat och haft förhör. Och nu så har jag fattat hur de gör. Ett ge mellan stora sprutan med remifentanil. Två ge stora sprutan med propofol. Sov gott min vän. Tre ge den lilla sprutan som har celokurin. Fyra, intubera och sedan är det fika paus igen. De skapar lugn i varje rum när de släpper på sin gas. De jobbar dag och natt, har färgglad hatt som passar på ett barnkalas. Och de kan mer, mycket mer än vi andra kan förstå. Som en allkonstnär, lyssna här på vad de kan stöta på. Ibland är någon ven lite tung. Ibland så får de suga i en mun. Men annars kör de ett ge mellan stora sprutan med remifentanil. Två stora sprutan med propofol. Sov gott min vän. Tre